här satsen. Vi är här på Azerbajdzjanska riksförbundet där vi firar Turkiets barnens dag. Där vi har ett tält där vi visar böcker, vi visar azerbajdzjanska instrument, barnböcker samt deras fotbollslag och azerbajdzjanska kläder. Vi står här och delar ut broschyrer till folk som undrar vad vi står för och vad vi gör. Samt att vi går och pratar med människor. Vi samlas alla turker här. Atatürk, Uzbekistan, Turkmenistan, Azerbajdzjan. Vi samlas här och firar barnens dag i Kungsträdgården. Delar ni sagaböcker också? Ja, vi har sagaböcker för barn som är översatt till svenska och vi har azerbajdzjanska också.